En bok är unik på det sättet tycker jag att det är den berättarformen som på allra, allra starkaste sättet kan få mig att fantisera och sätta mig in i andra människor. Hej, jag heter Jens Lapidus och jag är författare och det här är min bokhylla. Det är ganska blandat. Jag har liksom rört mig i vissa perioder i livet har jag läst väldigt mycket ryska författare. I någon annan period har jag läst väldigt mycket fantasy och science fiction. Och hela tiden så försöker jag hålla mig lite ajour med vad som rör sig i den så att säga, litterära svenska normalutgivningen. Jag hinner inte läsa särskilt mycket, men någonting stickprov kan jag säga på det sättet. Jag tycker att en viktig grej i min bokhylla är att den är vacker i hemmet. Böckerna som sådana, de har jag läst, så de finns alltid i mig. Och kvar blir bara den fysiska representationen av den här boken som är en påminnelse, men också någonting estetiskt som ett inredningsinslag hemma hos mig. Vi har färgindelning hemma på våra böcker för vi tycker att det blir ännu vackrare inslag i hemmet. Men det är inte särskilt praktiskt för när man ska leta reda på en bok så får man tänka lite nya termer kring vad den hade för omslag och vad den hade för rygg snarare än vad den hette eller vad författaren hette. Jag har en författare som jag tycker väldigt mycket om som heter David Peace som har skrivit väldigt mycket om England och olika kriminalhistorier i England på ett väldigt, väldigt mörkt sätt. Men det är också ett väldigt poetiskt språk. Just den här boken handlar om fotboll och fotbollshuliganer. Och den kom förra året. Red och Dead heter den. När jag började ens fundera på det här med att skriva så var jag oerhört inspirerad av en amerikansk författare som heter James Ellroy. Det här är några stycken av honom som jag har varit väldigt inspirerad av. Den första jag läste av honom, den heter LA Confidential. Och den är väl tummad och väl läst. Och James har ett oerhört också rytmiskt språk där ibland är det svårgenomträngligt. Ibland är det inte vanlig prosa utan ligger närmare lyriken skulle jag säga, eller poesin. Så det är ett väldigt mycket fokus på språket och väldigt staccatoartat. Man kallar det ibland för telegramprosa eller maskingevärsprosa. Det liksom skjuter ut orden så här, attackerar läsaren på ett sätt som skapar en ganska brutal litterär stil. Och ja, när jag skrev min första bok, då bläddrade jag jättemycket i den här och så tänkte jag ska göra så gott jag kan för att på svenska skapa en liknande skrivstil, en liknande prosa. Och det blev startskottet i Snabba Cash då. Läsning i perioder betyder oerhört mycket för mig. Jag har en bok, en liten bok, där jag skriver ner alla böcker som jag har läst. Då kan man se här 2003 då. Då kan man se till exempel att jag läste nämnda LA Confidential, James Ellroy. Det var liksom den som satte igång hela mitt skrivande. Så kan man se att efter den så läste jag en bok av Sigmund Bauman, Karin Fossum, Agatha Christie, Robert Kagan, William Gibson, Terry Pratchett, Umberto Eco. Ja, så kan man... Och det är väldigt kul för varje bok får jag massa minnen och massa... liksom placera mig var jag var i livet då också. Så det blir som en sån här liten dagbok nästan. Det är många böcker som har påverkat mig och som har haft inverkan på mig. Dels som människa och också som författare. Skulle jag kunna ta den här Umberto Eco. Jag har skrivit en bok som utspelar sig på 1300-talet i ett munkkloster. Och där sker ett mord och dit kommer då kan man säga en munk som ska utreda det här mordet. Det är liksom dåtidens deckare kan man säga. Jag tycker den här boken är väldigt intressant också för vår tid. Därför att vad det här mordet egentligen handlar om, det är att man har hittat en bok av Aristoteles till. Och den måste infogas med religionen. Och den boken handlar om humor. Jag tror att det är väldigt... Även i vår tid, när vi ser väldigt mycket religiös fundamentalism eller fundamentalist överlag, skulle jag påstå att humorn är det största hotet mot all form av fundamentalism. Och det är det den här boken egentligen säger, tycker jag. Böcker och litteratur formar väldigt mycket, har format vem jag är, hur jag tänker,
Jag ser på litteratur, jag ser på livets stora frågor. Och därför blir ju bokhyllan en spegling av personen som sådan. Eller kanske personen som blir en spegling av litteraturen och böckerna.